Jessica Frey här idag som ska bjuda oss på svalkande och goda rätter som passar i sommarhettan. Händerna tvättade. Perfekt. Vad ska vi göra? Ja, men vi börjar här med en väldigt god melonsoppa. Och det fick jag idén från min kompis Douglas som är 7 år. Och, Douglas som är 7 år? Är det hans recept? Hans idé. Hans idé. Ja, melonsoppa. Och sen har jag gjort en lite vuxnare. Men det är väldigt fräscht. Det är vattenmelon. Douglas, bra idé. Ja, jättebra, eller hur? Och det är vattenmelon, det är sån här nätmelon, citron, nektarin som jag bara mixar. Och sen så har jag också en gnutta salt i. Och det är rätt viktigt när man gör såna här kalla soppor. Att man verkligen... händer annars? Ja, men det blir lite kvalmigt. Ja. Att man vill ha syra och sälta just i en soppa för att det ska kännas liksom fräscht. Och det är inget svårt att dosera det där? Nej, utan man följer receptet. Ja, man följer receptet. Man freebasar inte. Liksom. Nej, men man kan ju freebasa om man vill. Det är bara att smaka sig fram. Men om man inte vill så har jag redan räknat ut exakt mängd. Så då kan man bara... Och det kan man gå in och kolla på nätet. Precis, ja. Köket.se. Köket.se. Och sen så tänkte jag att vi gör lite olika sådana soppor idag. Och så goda matiga mackor till. För att liksom få lite mellis eller mat. Alltså man orkar inte äta så mycket när det är så här varmt. Så att enkla grejer. Och då satte jag ett bröd igår. Som jag har gjort. Du satte ett bröd, det är som man säger. Det är det verb man använder. Exakt. Satte en deg, ja. Säger man kanske mer. Och det som är så smart med att göra det på kvällen och låta det jäsa i kylskåp, det är att man nästan inte kan misslyckas. För oavsett, liksom, många säger att jag har så svårt att få brödet att jäsa eller varför jäser inte? Och det är för att man inte har tagit tillräckligt med tid. För brödet kommer att jäsa om det är jäst i degen. Men det kan ta olika lång tid. Så omvänt, ett bra sätt att misslyckas är att ta bråttom och forcera. Ja. Liksom. Precis, och då är det bättre att här är det bara 10 gram jäst, alltså ett femtedels paket. Och sen så blandar man ihop degen och så låter den stå i kylskåpet över natten. Och sen så är det en superbra deg att jobba med. Eller så låter man stå i rumstemperatur ett par timmar. Och då när man låter det jäsa så plastfolie på. För att om man inte har plastfolie så... Om man har en handduk så tar ju handduken all fukt i degen. För det känner man ju är liksom det klassiska handduk. Mm. Du rekommenderar plastfolie. Ja, eller ett lock. Eller ett en lock. Tallrik. Ja, eller det ska vara tätare helt enkelt. Mm. Och sen så har jag vatten på händerna istället för mjöl. För då gör det att den inte klibbar. Mm. Och så får man, det är ett glutenfritt bröd. Om någon tycker att konsistensen ser speciell ut. Mm. Så är det för att det är lite annorlunda att baka glutenfritt. Och så bara forma till... Den. Vad är den största skillnaden då, mellan vanligt mjöl? Den största skillnaden är att vanligt mjöl är segare. Så att det blir liksom mer elastisk. Mm. Det blir inte den här degen på samma sätt. Däremot så håller den sig liksom färsk jättelänge. Så när jag bakar den här så kan jag ha den i rumstemperatur uppe till en vecka utan att den blir torr. Vilket också är ganska smidigt om man vill äta mellis flera gånger. Tack Jessica. Det här börjar bra tycker jag. Ja, vad härligt. Äventyret fortsätter. Det gör det. Jag kan avslöja att jag nästan blivit beroende av den här melonsoppan, Jessica. Vad härligt. Den var helt fantastisk. Gud, så att man måste gå in på köket och titta, köket.se. Men vi fortsätter den här resan. Precis. Vad är nästa steg? Nu blir det en lite matigare soppa. Ja. Gazpacho känner ju många klassiker. Till. Ja. Och det är ju faktiskt otroligt gott. Och det som är så bra med det tycker att det är nästan som att så här, man mixar ner en hel sallad så att man får i sig liksom hela grönsaksbehovet i liksom två klunkar i princip. Det känns ju som ett så här toppen mellanmål också. Är det så nyttigt som det låter också? Eller ja, alltså det är ju bara mixar man sönder vitaminerna på något sätt? Jag tror inte att man kan göra det. Så du får jättegärna hjälpa mig och bara dela ner det här lite grovt. Du kan lägga det i den här skålen. Och nu är svenska tomater finns. Ja. Så att man ska liksom passa på att använda de råvarorna nu. Och det här är ju ett toppensätt att verkligen frossa i det. Och till det här så snackade vi om att vi skulle göra lite goda mackor. Så att jag har ju precis tagit ut brödet i ugnen. Just det, det var det glutenfria precis, brödet. Precis, med massor med sesamfrön i. Och sen så gör jag halloumibiffar till det. Ja. Som jag tänker som kan, typ som en köttbullemacka fast med halloumibiffar. Det låter väldigt nyttigt. Är det det också? Är det lika nyttigt som det låter? Jag tänker sällan på så här nyttigt, jag tänker gott. Men det är det bara... Det tror jag många uppskattar, jag uppskattar det. Men det är bara en bra grejer i. Det är bovetemjöl, det är riven halloumi och rödbeta som jag också har rivit och ägg. Och så vispar jag bara ihop det så här. Och sen så steker jag det i olivolja. Så det är liksom också en sån där bra grej att ha i kylen. För då kan man liksom, de är goda, kalla, varma. Så det är perfekt så här mellisgrej. Eller som en måltid liksom. Så att, mycket trevligt. Och sen så är det ju så otroligt snygg färg på allt man gör med, verkligen, med rödbetor. Verkligen. Och ett litet rödbetstips till är att nu köper man ju ofta rödbetor med blast så här års.
Och det är ju supertrevligt. Men när man kommer hem med rödbetorna ska man direkt klippa av blasten. Aha. För att annars så kommer rödbetorna bli mjuka. För att då liksom jobbar den för att hålla blasten fräsch och drar vattnet ur. Så den skickar upp vattnet till blasten? Exakt. Wow. Så man klipper av det och släng inte blasten. Utan den är jättegod att ha som sallad. Bara strimla och vända med en dressing. Så den kan man äta. Men ta av den. Det är den, precis. Riktiga. Men lägg i något isvatten och sen ha till sallad. Ja. Det är perfekt. Nu är det här en jättebra smet. Och jag brukar faktiskt forma det till biffar när jag lägger ner i pannan. Man behöver liksom inte... Så man ska tänka biff helt enkelt. Det här är en biff. Eller liksom små, som köttbullar typ i size, fast platta brukar jag göra dem. Okej, så det är inte full liksom hamburgerstorlek? Nej, utan så det är inte det 250 gram. Om man tänker liksom att man ska ha dem på en macka så vill man kunna äta det smidigt. Ja, men där har vi storleken. Liksom. Ja, sådär. Och så har man dem sen. Kan man göra liksom för veckan, ha i kylen, perfekta mälset. Och till då den här gazpachon som vi ska ha sen. Tack Jessica. Tack. Då steker vi vidare biffarna. Ja, det ska vara kall mat som funkar i varm mat. Precis. Gud vad gott det ser ut. Nu har vi ju kommit till, här är gazpachon som är klar. Som får jag smaka på den då? Det får du jättegärna göra. Det är ganska mycket chili i den. Ja, jag tycker det passar mig. Ja, bra. För det är gott när man får lite hetta sådär. Och att det liksom verkligen smakar mycket. Och det här var då ett helt grönsaksland i en skål. Så att det är verkligen jättenyttigt. Ja. Och sen, lite vitlökar också va? Precis, en liten skvätt. Och sen så har vi de här halloumi-rödbetsbiffarna som jag stekte förut. Och då tänker jag att man gör liksom lite schyssta mellanmålsmackor. Så är tzatziki här. För att det är gott till allt. Gud vad fint. Och sen så att man bara har dem. Och de här kan man också bara äta precis som de är, eller mer potatis eller vad som helst. Men så har man en liksom också jättebra mellismacka. Verkligen. Med allt man behöver. Och så tänkte jag också, en rucolapesto gjorde jag, för att jag hörde att du gillar rucola. Verkligen. Jag är väldigt svag för rucola. Ja. Det är någonting med det peppriga som precis, jag gillar. Precis, lite beskt också. Och avokado var också en favorit. Det är också en favorit. Gud vad du minns. Det är mycket smickrande. Det här är som... Det är gjort för mig, verkligen. Ja, och då finns det några olika sätt då om man vill veta att avokadon är mogen. För det är lite svårt tycker jag. Ja, det är, man kan känna, men det är... Inte bara att den är hård eller mjuk. Nej, men om man pillar bort den här lilla knoppen här, ja, då ska man se att det är helt grönt här. Då ska den vara bra. Om det är brunt så är den brun inuti också. Den är för gammal, så att säga. Så det är som nu... en liten indikator. Liksom, precis, en liten lampa. Så nu får man ju hoppas då att det liksom... Att det... Så det här med mjukt eller hårt är egentligen inte superhelva. Den där ser fantastisk ut. Ja, det är samma vill ha. Jo, men den ska också vara mjuk. Men ibland kan det vara så här att man tycker att den känns bra. Så öppnar man så är den helt brun. Precis. Och det smakar ju liksom inget gott. Så att den här är, tänker jag också som en god liksom att bara ha på bröd. Och sen den här peppriga rucola-peston. Och den är på västerbottenost, rucola och solroskärnor. Så att den blir nötfri också. Sådär. Gud vad härligt. Det här hade man ju nästan velat få före sommaren. Men med tanke på Leons prognos här nu håller på att slå. Men det här kommer ju gå att käka i höst också. Det kan man käka när som helst. Och den här gurksoppan då. Två hela gurkor som jag hackat ner. Och sen vill vi att det ska smaka mycket. Så persilja, en massa dill, citron, gräslök. Så blir det här också. Funkar superbra på liksom, som förrätt på en fest också. I små glas. Lätt att förbereda och bara ställa fram. Och tänka på att man vill ha det riktigt kallt då när man serverar det. Så det är viktigt, så det får inte vara lite halvljummet så att säga. Nej, precis. Och lite chili även här, för att det är schysst med lite hetta när de är kalla. Så blir det liksom varmt fast kallt. Och citron. Det ska bli väldigt gott att få smaka allt det här. Men jag har redan nu en stark känsla av att det här är en succé. Så det kommer passa mig i alla fall. Jag tror många tittare känner samma sak. Och nu är vi tillbaka med Jessica i köket och för upploppet. Berätta nu här vad du har för fint framför oss. Precis, vi kanske ska ta en liten repetition till och med. Här är gazpachon. Och det är som du sa att man mixar ner hela grönsakslandet. Den är helt fantastisk. Ja, jättefräscht och gott. Och superbra nu när de svenska tomaterna är mogna. Så man kan använda dem. Sen har vi ett sesambröd med rucola pesto och avokado på. Halloumi och rödbetsbiffar på knäcke med tzatziki. Jättegott. Och den här har vi inte hunnit smaka på än. Det är en gurksoppa med färska örter, citron och chili också. Så här. Liksom. Från röd till grön drink. Jättehärlig. Och den här är supergod som förrätt eller som så här ett läskande mellanmål bara. Fräscht, salt, gott, kallt.
när man är varm. Här fick du din lilla sälta, ja. Men den tar ju inte över, den bara lyfter upp den. Gud, fräsch, vad gott det här liksom var. Och det här var ju melonsoppan som vi gjorde tidigt i morse. Och den kan man ju då antingen servera så där i glas. Men i och med att man ändå gröper ur melonerna för att ha den i, så är det ju lite käckt att fitta, också fint ha den i sitt skal. Det gäller bara att man vet att det där är soppan när man ställer fram dem. Så att, så att de inte välter. Att en hel melon som man får en snöt. Precis. Det där var ju tufft. Ja, men det är lite fint sådär man ska ha som... Det är ju faktiskt gott att ha som dessert också. Verkligen. En riktigt varm dag. Och då kan man ha en kula vaniljglass eller så i. För att få det lite, lite lyxigare. Så att det, här har vi nog liksom veckans mellanmål och... Det här har du verkligen gjort bra. Det här är verkligen någonting som jag själv kommer att kasta mig över. Nu direkt efter sändning, men också framöver. Alla de här recepten kan man hitta, eller hur? Ja, på köket.se. Där ligger allting. Är det någonting som är extra svårt, tycker du? Ingenting är svårt. Det är det som är lite grejen med min mat. Det är hur lätt som helst. Tack Jessica, och tack för att ni har varit med oss här på Nyhetsmorgon. Vi ses imorgon, inte jag, men då får ni träffa Soraya och statsministern bland andra. Hoppas ni vill vara med oss då också. Tack för att ni var med mig och teamet här i studion.